Finland, vi kommer göra det i Baltikum, Norge. Jag får glömma Norge där. Jag ska sticka kniven i dig. Har ni hört norska är så härligt språk liksom. Man ska försöka vara riktigt elak liksom. Kommer fram en liksom en kniv så här. Jag ska sticka kniven i dig liksom. Ja, seriöst liksom. Ja. Målet är väldigt enkel. Visionen är väldigt enkel. 37 000 2016 100 miljoner. Dagar. Från och med idag, om du som sitter här nu tar ansvar för att skaffa en varje månad. En person ska du ha in i businessen varje månad. Det är tre personer. Det innebär att vi är lite över 500 personer idag. Det innebär att vi har 1500 inskrivna nya distributörer på 90 dagar. Men vad vi gör är att vi också hjälper den personen som vi skriver in, eller de tre personerna, att skriva in varsin. Det innebär 3000 personer. Skriver vi in 3000 personer och supportar dem, hjälper dem att skaffa kunder, så är vi en god bit på väg för att ta Tyskland, för att ta Italien, för att ta USA, den här gripande Kina. Vi har kapaciteten, vi har möjligheten. If we can dream it, we can live it. 90 dagar.